härlig som ni strålar ikväll! Lifestyle, den är guldfjöl. Lifestyle, då kan man ju tänka att ja, men det är så här lite LA, en härlig smoothie, en liten smoothie. Men för mig så betyder lifestyle så mycket mer. Det betyder människor. Det betyder att man inspirerar människor till att faktiskt våga vara sig själva. Till att våga glittra. Och de människorna som gör det är dessa. Jani Delay. They did my makeup. The dream in the morning. And now we woke up and the weather is beautiful. Linn Ahlborg. Jag älskar att äta själv också samtidigt som jag kollar på den andra äter. Jättekonstigt egentligen. Men... Cassandra Klatskov. Margot Ditz. Ser du att jag har mitt badrum? Om man inte har den här nerkäll så ser man liksom rakt in när någon går på toa. Josefin Dahlberg. Man får en väldigt bra start på dagen helt enkelt. Alltså jag känner verkligen att jag får igång mina energikanaler. Och de två som har fått flest röster är... Margot Ditz. Linn Ahlborg. Och vinnaren är så mycket som Margot Ditz! Åh jäklar! Gud, det är så mycket mer folk. Är den här på? Är den på? Är den på? Är den på? Hör ni mig? Ja. Oj! Oj, jag precis som Bianca. Det var väldigt högt. Gud vad sjukt, alltså, jag är jätteglad för det här och det är helt sjukt att ni orkar rösta och det gör mig jätteglad. Men förhoppningsvis betyder det att man gör någonting som är bra. Och jag var, man blir så nervös för, och så håller jag på att tappa klänningen också. Okej, jag är jätteglad för alla som har röstat och alla ni som tittar och gillar det jag gör. Och tack så jättemycket alla ni som stöttar och pushar och även tack för att ni alla är här och vågar vara er själva. För det är ju det YouTube handlar om, tycker jag. Puss!